För mig känns det jättemärkligt att man lär små barn att våld inte är något bra sätt att lösa konflikter, samtidigt som världspolitiken väldigt mycket går ut på att lösa konflikter just genom våld och genom väldigt mycket grövre våld än vad barn använder. Att jobba mot svensk vapenexport med icke-våldsliga metoder, där civil olydnad är en del, ser jag som väldigt viktigt och väldigt konstruktivt. Och jag beundrar de personer som vågar engagera sig helhjärtat i den kampen. Jag tycker att den svenska vapenexporten ska läggas ner helt och hållet. Och ett första steg i rätt riktning är naturligtvis att åtminstone börja följa de regler och begränsningar vi har och sluta exportera till länder som för aggressionskrig. Jag irriterar mig ganska mycket på att vi i Sverige slår oss på bröstet och tycker att vi är så himla fina. Men vi tar väldigt lite ansvar för det som vi gör som inte är bra. Och Sverige exporterar vapen till länder som är i krig och som vi har allianser med. Vi har varit några stycken som har börjat bygga om en vapenfabrik här utanför Göteborg i Mölndal. Som tillverkar radarsystem och elektronik då, till vapen som bland annat används i Irakkriget. Och idag har vi haft rättegång och haft bra samtal med åtalare, åklagare menar jag, och domare. Nu är jag verkligen, verkligen övertygad och peppad på icke-våldets kraft. Vi måste agera för att försöka hindra detta. Man kan skriva till politiker, man kan protestera. Att hamra på vapnen är ett sätt man kan göra för att försöka förhindra att de här vapnen hamnar i länder där folk dödas. Vi hycklar med våra regler och principer kring svensk vapenexport. Vi exporterar och tjänar pengar på krig i andra delar av världen trots att vi försöker framstå i det här landet som fredliga och samarbetsinriktade. Hej, jag heter Sara och jag tycker att det är helt galet att Sverige exporterar vapen. Och det kan kännas så konstigt att jobba för en svensk fredsorganisation i Centralamerika, när jag vet att vi exporterar otroligt stor del av de vapen som finns i världen. Fred är för viktigt för att lämnas åt politiker. Vi måste agera här och nu. Avrusta svensk vapenexport. Jag tycker att den svenska vapenexporten är skit. Och jag tycker att man som medborgare här i Sverige har skyldighet att göra någonting åt den. Att säga att man inte tycker den är okej. Så länge man inte skadar någon annan eller så är liksom alla sätt bra. Man kan protestera genom olika aktioner, direktaktioner eller civil olydnadsaktioner eller skriva insändare eller vad fan som helst. Bara man protesterar och säger vad man tycker.